Det är inte lätt att fånga råttor, hur försiktigt man än smyger. En annan av jägarna. För att det här inte bara ska bli mycket arbete, som inte ger särskilt mycket, krävs det en mycket speciell jaktmetod. En av jägarna kommer hem. Tiken frågar efter mat och jägaren levererade. Att föda upp en kull valpar här kräver ungefär ett dussin vuxnas gemensamma ansträngningar.